Cecilia? Ja. What you doing? Jag gör mig i ordning. För vad då? För att gå in på Ekeberget, eller vad det heter, och informera om Bacardi-fest. Vi har med oss en affisch som är större än hela min bil. Shit. Om man ska så ska vi bjuda in dem till Bacardi-fest 31 augusti. Ska du på Bacardi-festen? Ja. Nej. Ja, jag ska jobba där då. Åh, oh, fint då. Mm. Titta, the view. Very nice. Men, syns ju inget. Nu får vi sluta filma. Hejdå.